Sen nu i september, då fortsätter det upp. Ja, och så sen jag hoppas det efter september, oktober, november, då bra. Gå upp och i slutet med SM Gud. Marta vill alltid vinna, därför är hon den här dagen frustrerad. En känning i ena vaden och baksidan av låret spökar. Rehabträning ordineras, men det ska inte vara någon fara för tisdagens match borta mot AIK. Ja, det var jobbigt för att jag skulle vilja springa med dem och träna som vanligt. Men eftersom jag har lite problem på vad och baksida så fick jag inte träna. Men ändå vill jag göra någonting. Då man blir lite frustrerad. Men varför jag är här om jag inte skulle springa eller vara med dem och göra någonting tillsammans? Det är viktigt att ta det lugnt eller ta hand om vad jag behöver. Få bli frisk till match. Men som jag sagt, jag vill inte vara ut. Alltså, jag vill vara med hela tiden. Jag tänkte du skulle få rita här din egen upplevelse av året. Sen mellan det här, då var februari. Precis, då kom du hit. Då kom jag till Sverige. Då, ja. Kolla, det var fantastiskt. Ja, sen mars. Ja. Träningsläget också, ja. Det är inte så kul då, eftersom man var så lite när, men kul ändå. Tyresös satsning har varit massiv. Med hjälp av sponsorer och externa finansiärer har flera landslagsspelare, både svenska och internationella, värvats. SM-guld är det som gäller. Men Martas Tyresö utmanas av Malmö, som just nu leder serien före Tyresö. Vägen mot det där guldet har inte varit spikrak och Marta är trots sina 10 mål hittills den här säsongen inte helt nöjd. Det är klart jag är inte, för att jag vill allt mer och mer. Och från början jag faktiskt var inte så bra med fysik och vågade inte göra saker som jag brukar göra. Och nu jag känner att jag är på det här sättet nu. Jag är bättre med fysik och samtidigt lag funkar jättebra. Så händer grejer. En period under året som enligt Marta var jobbig var den i somras då de stod utan huvudtränare. Ja, det var lite när, för att som jag sagt, vi tappade tränare och saker började funka ibland, funkar inte. Så det var lite när. När kom då vändningen för dig? Det var inte så länge sedan. Vi var lite upp och ner. Vi tappade tränare, vi inte vet vem skulle träna oss. Och det blev lite jobbigt för man fokusera och göra sitt bäst på plan. Fast vi har, för mig, vi har bästa lagen i Sverige nu. Därför tycker jag nu är vi på väg. Det ska bli det. Den lag som alla pratar om och vill se mer och mer. Sen i september, då fortsätter bli upp. Ja, och så sen jag hoppas det efter september, oktober, november, då bra. Gå upp och i slutet med SM Gud. Ja, då börjar vi nästan komma utanför pappret här nu. Alltså. Ja, precis. Det hoppas vi klarar. SM Gud.